Vad duktig du är. Men om vi sa att klia henne där, det är klia där. Det är skönt med lite klia. Men fortsätt klia då. Går inte att sluta klia den här lilla tjejen. Helt omöjligt. Måste klia. Måste klia. Vad kommer det rätt? Ja, måste klia. Det är skönt att bli kliad. Det är skönt att bli kliad. Ja, vad är fin Det hon är är. skönt att bli kliad. Hon älskar dig så mycket. Ja, du är världens bästa. Här! Han gör samma sak. Vad är Sheila? Var är Sheila? Där är Sheila! Var är Sheila? Och där är Sheila. Ja, hon är helt underbart. Ja, det kliar. Vad fin du är, Plutte. Ja, vad fin du är. Ja, hur fin du är, Sheila. Ja, hur fin du är. Men puss då. Vinkar. Ja, jag går så. Lilla gumman. Ja. Somnar snart. Ja. Min värld bästa.